Nu ska vi starta vår dagliga kontroll av en saxlift, i det här fallet en Gini 3246. Vi börjar alltid med att kontrollera underlaget som vi ska stå och arbeta på. Leta efter eventuella brister. Även inomhus kan det vara farligt att stå på fel plats. Fortsätt sedan med att gå ett varv runt liften och kontrollera eventuella direkta skador. Passa då även på att kontrollera däck, hjul, fastsättning. Sen så tar vi maskinens säkerhetsdekaler. Här ser vi liftens maxlastdekal, där vi ser hur många personer vi får vara och arbeta i liften, inne respektive utomhus. Hur mycket vi får lasta och hur mycket sidokrafter eller horisontalkraft liften klarar av. Kontrollera liftens övriga säkerhetsdekaler, till exempel uppe på körlådan i plattformen, nere på chassit och uppe på plattformen också. Så att de är hela och avläsbara och att det går att tyda vad det står på dem. Vi går vidare och kontrollerar liftens oljenivå, hydrauloljan, eventuella läckage och så att det ser helt och torrt ut. Kontrollera även drivmotorerna på liften så att vi inte har några oljeläckage här fram. Nu har vi kommit över på andra sidan på liften och så kontrollera batterier. Tänk då på att använda skyddsglasögon och var försiktig. Vi börjar med först när vi har öppnat luckan och kontrollera eventuella läckage från det här hållet också. Tänk på att en lift ska laddas varje dag efter avslutat arbetspass. Kontrollera batteripooler, fastsättning av batteriet, att det ser helt och rent ut och vätskenivåerna. Behövs det så fyller vi på destillerat vatten efter laddning. Nu är det dags att testköra liften nerifrån. Kontrollera eventuella skador och läckage i saxpaketet och även funktionstesta nödsänkningen. Vi kör upp liften nerifrån. Kom ihåg vid kontroll i saxpaket och använda säkerhetsstöttan för att minimera risken för klämskador. Där är liften säkrad. Jag kan nu fortsätta min kontroll med att kontrollera eventuella oljeläckage, att slangar och kablar sitter där det ska och att vi inte har några klämskador eller annat material som ligger och riskerar att skada liften. Vi fortsätter gå varvet runt. I det här fallet så ser det ju jättebra ut. Då kör vi upp liften nerifrån en gång till för att få bort säkerhetsstöttan. När det är klart tar vi reda på var liftens nödsänkning sitter och testar så att det fungerar. Nu ska vi göra 3 funktionstester. Vi har tagit ner körlådan uppifrån plattformen. Kör upp liften nerifrån några meter i luften. Sänker igen för att kontrollera säkerhetsstoppet på maskinen. Släpp joysticken och sänk ner sista biten. Nu ska vi kontrollera 2 andra funktioner på maskinen. Till att börja med tippskyddet. Vi använder oss av en bräda som vi lägger in under maskinen. Vi aktiverar läge höjning. Maskinen börjar varna och går inte att köra fram och tillbaka i det här läget. Vi sänker ner liften, lägger brädan
under ena framhjulet istället. Vi kör upp liften på brädan. Och kontrollerar lutningsvarnaren. Lutningsvarnaren fungerar och vi kör ner liften från brädan igen. Då har det blivit dags att gå upp på plattformen för att kontrollera resten av punkterna. Vi kontrollerar räcken, sprintar, eventuell sprickbildning som kan uppstå. Att allting känns säkert. Kontrollera plattformsförlängningen, att den låser. Då ska vi testköra liftens funktioner uppifrån plattformen. Vi börjar med drivningen. Kör liften fram och tillbaka. Kolla så att bromsarna fungerar som de ska. Och att liften stannar. Växla sedan till läge höj och sänk. Åk upp en bit. Testa så att drivningen fungerar i upphöjt läge och att den har brutit hastigheten till krypläget. Vi åker neråt igen. Då har vi utfört en daglig kontroll på just den här liften och vi är nu redo att börja arbeta på ett säkert sätt.